Det här är ju tapeten Kristina och den har fått sitt namn efter en av prinsessorna som var superpopulära på 40-talet när den här tapeten första gången kom upp. Den är från 1941, den här skissen, och vi är jätteglada att få ta tillvara den igen. Den är väldigt typisk för sin tid i det att det är 40-talet är en orolig tid och man vill gärna ha romantiska blomslingar på väggarna som motverkar oron lite grann ute i världen. Så vi är superglada att vi har hittat Kristina och får ta fram henne igen.